Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag så har jag en stor låda med kläder bakom mig. För vi ska idag testa LXA. Jag har ingen aning om hur man säger det och jag är så ledsen. Men det här är alltså Linn Ahlborgs egna klädmärke. Och jag visste faktiskt inte att Linn Ahlborg hade ett klädmärke eller att de hade större storlekar. Och det gör ju mig såklart väldigt glad. Ni älskade ju när jag testade Avoras kläder, alltså Bianca Ingrossos och Vanessas nya klädmärke. Och då var ni flera som sa, det kan du inte testa flera av de märkena som ska ha större storlekar. Så jag tänkte att vi testa med Linn Ahlborgs, se vad ni tycker och givetvis vad jag tycker om kläderna ifrån LXA. Jag kommer säga LXA även om man uttalar på något annat sätt för jag har ingen aning. Jag är skittaggad, jag har köpt en hel del. Ett mjukisett här tror jag. Nu ska vi se, jag har köpt t-shirtar. Det här är någon typ av hoodie tror jag. Print hoodie. De är tydligen väldigt populära. Inte en hoodie kind of girl, men visst. En till topp. Superfin färg. Ganska mycket var ur lager, framförallt underdelar. Och så är det väl tyvärr med influencermärken att de är ju väldigt populära. Men det ska bli så himla kul. Det här är i alla fall någonting som jag är väldigt taggad på. Det är blisen som är så fin och den har jag sett många gånger på Linns sociala medier. Här är en jacka, jag tror att det här var som en mer skinnjacka, oversized retro jacket. Vi har, vi ska se här vad vi har mer, ja men alltså ni kommer ju få se dem, men vi har alltså ja, allt det här, jag köpte mer eller mindre allt det som fanns i lager i min storlek när jag beställde. Och då vill jag också säga det att de varierar lite grann. Några har, du vet, siffror och några har bokstäver. Oavsett så ska vi testa allting ifrån Linn Ahlborgs märke idag. Jag såg typ några dagar efter att jag hade beställt, typiskt, så hade de släppt nya produkter. Och det var ju typiskt, hade jag vetat det, hade jag haft bättre koll så hade jag givetvis testat dem också. Men nu ska det bli jättespännande att se om Linn Ahlborgs klädmärke och storlekarna är någonting som passar mig och min kropp. För preferens då, ni har säkert sett en hel del av mina andra klädesgrejer. Jag har någonstans mellan 46 och 50. XL ibland, XXL ibland, 4X ibland. Det är otroligt svårt att säga vilken storlek jag har. Det jag kan säga är att majoriteten av min vikt är vid magen och mina lår. Alltså om ni vill ha lite preferens, jag har ganska små bröst och jag har väldigt breda axlar. Och jag är, det brukar många fråga om, jag är 1,69 lång och jag skulle säga att jag har en lite längre överkropp än normalt. Eller vad man ska säga, om ni tycker att det hjälper någonting. Men nu, whoop, är jag så taggad, nu hoppar vi in och testar Linn Ahlborgs klädmärke. Okej, vi börjar med två stycken svarta grejer, vi börjar med toppen tycker jag. Det här, den här heter, jag kommer klippa in allting här i bild, vilken storlek jag har, vad de kostar och så. Det här är i alla fall en low key long sleeve. Och det här är bara en XXL. Och den här är inte alls för mig, den är för det första jättelång i armarna. Alltså kolla vad lång den är i armarna. Och den är jättetajt i både armar, axlar. Och nej, jag gillar inte den här överhuvudtaget. Av enda anledningen att den är alldeles för tajt. Jag hade velat ha en storlek till och antingen så var den största storleken slut eller så antingen var den största storleken slut eller så fanns den här inte i större storlek. Men det här är i alla fall XXL. Kvaliteten känns fint. Åh, okej, ni. Nu ni. Är det här tanken att man ska ha tummarna i den här? Nu var jag kanske en boomer, hörni. Okej, jag brukar inte ha såna här kläder på mig. Okej, jag tror kanske att det här är anledningen till varför de är så långa. Ska man ha det så här? Åh gud, jag är inte cool nog för det här. Okej, då satt den faktiskt, om tanken är att man ska ha den så här, vilket jag gissar eftersom det är tumgrejer, då gillar jag faktiskt den mycket mer. Och för längden blir ju givetvis mycket bättre. Jag önskar bara att den här var, för mig direkt med en halv storlek till, ser ni? Jag har liksom rum här och så. Jag tror att ni ser bättre än vad jag gör när det kommer till storleken. Och hade den här funnits antingen i lager då eller större XXXL, då hade jag antagligen kunnat ha den. Dock så hade du haft en lite större byst så hade du inte kunnat ha den. Jag har ju som sagt då en väldigt liten hylla.
så är det som det är. Fin ändå. Önskar att den hade varit större. Är cool nog för den här kanske. Den kanske ska vara så här. Men här kommer då första riktigt svidande. Och jag är så ledsen för att de här hade jag hoppats på. För det första så är de här byxorna som jag har på mig alldeles för långa. Alltså vi snackar. Ja men alltså jag vet att det är inne med långa byxor. Och jag vet ju också att Linn Ahlborg är ju en väldigt lång och väldigt snygg för övrigt kvinna. Jag har träffat Linn en annan gång när vi var i Köpenhamn med L'Oreal. Hur trevlig och god som helst. Och det var faktiskt då jag fick veta att hon hade ett klädmärke. För att jag hörde att någon pratade om det, men jag kopplade inte om det förrän efteråt. Så smart är jag. Men de här är väldigt långa. Och det är väl bra i och för sig. För att jag tror att det är många som har väldigt långa ben som har svårt att hitta på byxor. Men för att vara en 50 så tycker jag att det här är snålt i storlek faktiskt. Till LXA's försvar så är jag inte typen som har kostymbyxor. Så att jag kan faktiskt inte säga vad min typiska storlek i kostymbyxor är. Jag kan inte sitta i de här byxorna, ni vet, spricker upp lite så här, ni vet, för att de är för små liksom. Alltså de är inte sönder, men ni ser, de blir så här puff. Jag hoppas i alla fall att ni ser, men de blir så här puffiga kanter och sånt, så de är liksom för små. Jag hade behövt i alla fall en storlek upp, kanske till och med två. Jag kan stänga dem, men jag kan inte sitta i dem, då skulle de gå sönder. Så lite synd, kvaliteten på de här känns amazing. Och nu vet inte jag riktigt vad som är vanligt med de här kostymbyxorna, men de känns väldigt mjuka och väldigt fina. Jag har redan tittat på kvaliteten lite på de här grejerna, och det känns väldigt lovande och väldigt fina. Men tyvärr så tycker jag att båda de här är för små. Tröjan kan jag ändå leva med, kanske hade jag tyckt om den här tillsammans med någonting annat. Men för mig blir verkligen den stora missen på den här är ju att de är så långa. Alltså jag skulle behöva sy upp de här minst en decimeter, kanske 15 centimeter. Och det är ju då väldigt mycket. Det kommer ju göra också att typ all den här flären som är, jag vet inte om jag ska visa det här så bra, den här liksom, den kommer ju försvinna för att jag får sy upp dem så mycket. Så kanske det här, ett par sådana här byxor varit bättre i två längder. I don't know. Hoppas att det blir lite bättre, hörni. Jag har ändå stora förhoppningar, hörni. Nu ni. Oj, oj. För det första kan jag säga, om du har en större byst så kommer den här att definitivt räcka. Vilket jag vet är ett vanligt problem med hoodies. Det här är alltså mjukis, de bruna mjukisättet. Alltså det är skönhetsmässigt, alltså kvalitetsmässigt så här, så är det något av det skönaste jag haft på mig. Och mjukisbyxor är liksom en religion i det här huset. Och jag älskar allt med de här. Jag älskar hur de sitter, hur de alltså är utformade, färgen. Det här är alltså de bruna då såklart. Och de här heter då bara sweatpants i cold brown. Och här önskar jag då, jag är ganska säker på att sweatpantsen fanns i en större storlek. Och jag önskar nu att jag hade det, för först är fickorna långa. Vilket betyder att när jag sätter mig ner så åker inte telefonen ut. Hoodien är i 3XL medan byxorna är i XXL. Önskar att jag hade valt tvärtom. Jag hade inte behövt den här storleken, ser ni. Jag har ganska mycket rum här, men alltså de är så sköna. Och på baksidan då så är det ju då märkets merch. Så hade de här, alltså fan det är tveka kanske. Alltså mjukisbyxor töjer sig lite. Och jag skulle liksom inte ha något problem att sätta mig ner, förstår ni. Det är inte så. Jag önskar bara att jag hade haft 2 centimeter till, förstår ni, runt låren. Men då sitter ju som sagt majoriteten av min vikt på låren. Inte direkt på rumpan, men låren och magen liksom. Väldigt mycket här. Och inte så mycket, jag har ganska platt röv liksom. Men hur som helst då, svinskön. Och jag måste säga det, att jag tänkte lite när jag tittade på de här på nätet. Hoodie som hoodie eller? Men alltså tror inte det. De känns väldigt annorlunda, väldigt mjuka. En sån här grej dock som mjukisbyxor, eller mjukiskläder, handlar ju väldigt mycket om hur du håller upp över tid. Så är det ju med alla kläder såklart, det kan ju inte jag testifiera. Jag kan prata mest om storleken och hur de känns. De här känns jättefina, önskar att jag hade bytt. Som sagt, storlekarna, triple XL, XXL här. Men I like it. Den här längden gillar jag också bättre för övrigt. Den här längden är ju, gud vad mina hälar är torra. Titta på dem. Censurera dem omedelbums. Nej men alltså, ljuvliga, älskar färgen.
Gillar faktiskt också trycket. Trycket känns merchigt utan att vara för merchigt. Om du fattar vad jag menar. I like it. Hela grejen med att jag kanske inte kan välja underkläder så bra för de här videorna. Det här är ju det jag har på mig egentligen när jag är hemma. Och jag orkar aldrig gå byta för att vara hemma. Men jag har ju bara en sån här, ni vet. Ja men ni ser ju igenom. En sån här, ni vet, tyggrej liksom. Det här är alltså en, alltså jag vet inte riktigt vilken det här är. Är det här en basic topp? Vänta, det kanske står på påsen här förresten. Vad heter du då? Everyday Tea i Coast Blue. Och det här är 3XL. Om den här tröjan hade varit i den här storleken XL, då hade jag varit såhär, ja, ah, okej. Okay. Det här är inte för mig en 3XL. Älskar materialet. Älskar färgen. Jag älskar det här, jag vet, det är lite sån här scuba diver tyg. Förstår du vad jag menar? Glansigt. Jag älskar det. Jag pratade om det när jag testade Linda Maris kläder. Många hennes klänning. Alltså hon släppte ju en kollektion med Ellos som jag visade på YouTube-kanalen. Och jag älskar ju då de här klänningarna som är i lite det här glansiga tyget. Men den här, alltså den är, alltså kanske hade det känts bättre om jag hade haft en vanlig BH så att det inte blev så himla mycket, jag vet inte. Så, men den här är, den är alldeles för liten liksom. Jag kommer också få ont här, ser ni här på armarna? Jag tror att ni kanske ser dem, jag hoppas det. Det kommer göra ont och jag vet inte riktigt hur man kan klassificera det här som en triple XL. Sen är vi ju, och vi är inte överens, om ni har sett mina andra testar videos storleksmässigt så är ni aldrig överens med mig om någonting. Det har aldrig hänt och det kommer väl aldrig hända igen. Men ändå jättefint tycker jag. Önskar större storlekar. Synd, den här var jag verkligen så här. Den här tror jag att jag kommer gilla. But unfortunately no. Okej allihopa, Lord have mercy. Jag har fortfarande mjukisbyxorna på mig för att jag har inga andra byxor här nere. Och jag har fortfarande tröjan på mig. Ja, jag kan säga nu att den här skjortan, it's staying. I am keeping it. Är det någonting som jag har svårt att hitta? Jag tror aldrig att jag har testat en skjorta i butik där armarna, axlarna och magomfånget sitter bra utan att antingen få mig att se ut som så här, ni vet. Alltså inte, jag har inget problem med att se tjock ut, jag är tjock, whatever. Men däremot, jag vill inte se ut som en box liksom, och så här. Alltså du vet, inte intresserad. Den här är så jävla fin, och jag, ja, den är så jävla fin. Jag har ingen aning om vad man har en skjorta till. Och jag som hatar byxor, eller? Ja, jag älskar den här. Nej, jag älskar den här. Skjortan här är helt sjukt mjukt och fint resultat, eller alltså tyg, är det bomull kanske? Jag kan ju återigen ingenting om kläder. Den här är istället storlek 50. Och tanken är att den här ska vara oversize. Och det är den på ett sjukt smickrande sätt tycker jag. Det är precis så här jag vill ha oversize på mig. Jag gissar att jag kan ha den över lite mer basic kläder och bara vara som en boss ass bitch. Den här älskar jag, det här är det första hittills i den här haulen som jag bara känner, fuck yes, eller haulen. Test ifrån märket, för precis som av våra så är de här sakerna lite dyrare. Jag kan absolut inte behålla allting, men de sakerna som jag genuint älskar kan jag behålla. Och den här skjortan, ni kommer kanske behöva begrava mig i den här skjortan. Den är så skön och den är snygg, eller tycker ni inte det? Tänk dig den här, tänk den här över det svarta sättet som jag köpte från Avora. Okej, okay. Jag återkommer. Men den här, it's a keeper. Tröjan, not so much. Okej, vi är tillbaka, jag insåg att det är en till tröja. Det jag ska säga om den här är, det här är deras basic topp i 3XL, grå. Samma sak här med de här tumgrejerna. Jag vet inte riktigt, det känns lite Lara Croft, men det är väldigt inne i och för sig. Den här luktar så jävla illa. Alltså, den måste ha legat i någonting eller någon förpackningslåda eller någonting. För att jag kände ingenting förrän jag öppnade själva plastpåsen. Och den luktar typ, ja, luktar fruktansvärt i alla fall. Jag vet inte varför, men det är redan bättre. Det är några sekunder sedan jag öppnade påsen och det har redan börjat försvinna här. Så det kanske bara var någonting där, du vet. Det är väl så från fabrikgrej. Man ska ju också, tänker jag, tvätta kläder innan man börjar använda dem sen liksom. Den här gillar jag bättre. Jag tycker att den här också har lite mer, ser ni, lite mer give. Däremot så gillar inte jag färg, jag vet inte. Alltså ni vet ju att jag är en färg kind of girl, men jag
gillar ju verkligen också neutralare grejer. Men jag vet inte, det här är nog inte bara för mig. Jag tror att det är de här som stör mig mest. Och det är typ lite synd för att jag fattar ändå typ det här. Jag tänker bara typ att jag kanske inte är cool nog. Jag vet inte. Men det här är i alla fall The Black Tea. Storleken var bättre på den här. Men hade jag 2XL på förra? Var det så det var? För den här är i 3XL. Och jag tror kanske att den andra som jag hade, alltså den som jag tyckte var för liten, det var 2XL. Om inte jag missminner, men ni har sett det i bild. Och så tror jag det. Och därför så känns den här mycket bättre. Så därför hade jag lite rätt på förra. Hade den varit den här storleken så hade jag säkert, då hade jag nog behållit den. Så mycket gillar den. Jag vet inte om det här, som sagt. Jag gissar att, alltså man kan inte ha det uppvikt heller. Hur snyggt är det här då? Så jag vet inte, det kanske bara inte är min grej. Men, är det så det är? Någonting som kanske ish passar till den här, bara nu när jag testar, är ju då, det här är jag ju taggad på. Är det någonting som jag vill ha, så är det ju en snygg kavaj slash blazer. Jag vet inte vad man kallar det, du vet. I'm not down with the kids. Och den här har jag sett på sociala medier, inte bara hos Linn utan hos halva internetet. Och det här är deras boyfriend blazer, grey striped i 50. Och jag hoppas nu att jag kan ha den här och att den är oversized på mig, eftersom det ska vara liksom en oversized kavaj. Och inte se ut som ett, inte fyrkantig. Hur fan var de här då? Åh jävlar. Väldigt långa armarna igen. Det är nog inne tror jag. Det märkte ju jag på något annat som jag testat här nu. Så. Ja. Vad tycker ni? Borde jag behålla den här? Den här var inte superbillig. Men jag har verkligen velat ha en. Och det är ju så inne. Jag kan både röra mig i den. Det känns inte som att den är, gud vilka puffar här uppe. Vad tycker ni? Jag vill höra, den här vill jag, alltså jag vill höra er åsikt om alla plaggen i kommentarsfältet. Men det här är bra. Samma sak här, jag har inte testat en kavaj i hela mitt liv i, vi säger storlek 50 liksom. Du vet, jag testar lite olika, det är ju inte asmycket butiker heller i butik som har storlek 50 ska jag säga. Men då blir de aldrig oversize, och den här känns ändå som att den upplevs som oversize. Inte bara att jag har någonting för stort, förstår ni vad jag menar? Utan att det är tänkt så, här ligger lite papper som jag ballar upp på. Jag gillar den här jättemycket. Den här är nog stor chans att den får stanna kvar om ni tycker om den. Jag väntar ju såklart de här dagarna tills ni får se den här videon innan jag gör en retur. För att se vad ni tycker. Det var ju några saker från våra som jag var såhär, det här gillar inte jag eller det här gillar inte som. Ni bara, oh my god, we love it. Så att ibland behöver man bara lite annat perspektiv också. Men det här är definitivt någonting som jag har letat efter och varit mest taggad på. Och jag tyckte faktiskt att den här var jättefin. Alltså verkligen jättefin. Bra jobbat! Bra jobbat Linn, bra jobbat LXA! Gud, det kan inte uttalas så. Jag är så ledsen att jag inte kan bättre. Är det så bra det? Nu hörni! Så ska vi se. Okej, jag står fortfarande här, men det här är, jag har en sweatshirt och en jacka kvar. Den här jackan kommer inte jag få på mig, inser jag nu. Det här är jacka 46, eller den här är 46. Och jag inser ju nu då med alltså storleksvalet från tidigare att jag antagligen inte får på mig den här. Men jag tyckte den här var så jävla snygg, så att jag tror att den här fanns i större. Det var bara det att jag tänkte att jag chansar eftersom jag inte vet hur storleken är på. Så att det här är bara 46. Och det är gränsfall, alltså jag tror inte att jag har många jackor i 46 eftersom jag är så bred av axlarna. Men jag ville ändå testa, och i så fall hur lång. Wow. Nu känner jag mig som Felicia Aveklev. Hon är så här cool. Aj. Jag släppte av hela håret här. Aj. Okej. Det här måste jag typ gå till en stor spegel. Jag har ju bara er viewfinder. Aj, fy fanken. Kan jag stänga den här? Jag måste kunna stänga den. Även om man mest har den öppen, förstår ni? Jag är ganska säker på att den här jackan fanns i större. Bara det att den var slutsåld. Jag tar inte gift på detta. Jag får inte igen den här. Fast jag undrar om det är på grund av, jo, det var nog fan kedjan. Fan kedjan kändes billig. Eller så är det jag som behöver smörja den bara. Okej, jag kan faktiskt stänga den. Men jag tror att tanken är att man ska ha den typ öppen och cool. Åh fan, jag är inte så här cool hörni. Är det verkligen? Felicia Aveklev är så cool. Jag tänker alltid på det när hon har sån här, ni vet, moffiga typ motorcykeljackor. Älskar den här. Jag tycker den är skitsnygg.
Men jag hade nog velat ta den ändå i en storlek större, så att jag hade kunnat ta en stickad tröja under, ni vet, på hösten och så. För det skulle jag inte kunna ha i den här, då skulle det bli så här. Då skulle jag inte kunna röra mig i den. Shit, den här var fin. Jag ska titta på det här materialet ordentligt efteråt också och bilda mig en egen uppfattning, alltså ordentligt. Och det här är inte heller enda gången jag testar ut det. Jag går alltid och testar med det som jag tänkt att jag ska ha till det. För det värsta jag vet är att ha kläder hemma som jag inte kommer att använda. Den här var snygg ändå. Undrar bara om jag är cool nog för en sån här jacka. Vad säger ni? Är jag det? Verkligen. Åh jävlar, vi har en till vinnare i slutet. En sweatshirt i perfekt längd. Alltså jag gillar inte när de blir för långa, eller så måste de vara jättelånga, förstår ni? Alltså de får inte vara på mitten, utan de måste vara kroppade nästan som den här, eller långa, annars kommer inte jag använda dem. Puffiga armar, fin passform, precis som jag gillar den. Det här är också antagligen en stay, alltså. En behåll, älskar. Och det här är väldigt basic kläder, men det känns ju verkligen som att det är Lin och LXA, deras vibe. 100%. Okej. Vad tycker ni? I like this. Jag har ingenting att säga. Den känns jättebra. Åh, den har dock ganska mycket sån här. Det tycker jag är lite när man betalar de här pengarna som man gör. Det är mycket sånt här på den här, ser jag, på flera ställen. Jag gillar ändå passformen. Jag ska kika lite mer på den. But it is pretty, for sure. Vad tycker ni om den här? Jag har ju väldigt dåligt med mer nedtonade kläder. Det är antingen rena mjukisbyxor eller galaklänning. Eller du vet, så stora, inte galaklänningar, Lord have mercy. Men du vet, stora, bubbliga blomsterklänningar liksom. I like this one. De två sakerna som jag gillar mest är skjortan och blazen. Och det var också de som jag trodde att jag skulle, liksom hoppades att jag skulle gilla mest. Och den här sweatshirten, jag tror också ju mer jag har dem här på mig att jag faktiskt vill behålla mjukisbyxorna också. Men jag får känna lite, jag ska titta lite mer och så. Men alltså generellt, fint betyg, fina grejer. Inte alltid min stil, det är inte heller riktigt tanken, du vet. Jag vill komma lite utanför min comfort zone och det är så himla roligt att testa och finula sig fram och så. Men generellt bra, en del av storlekarna kanske behöver omjobbas lite. Alltså vad man kallar dem. Med det sagt, jag vet att vi så sällan är överens om det här, men alla märken gör ju så jävla olika. Det som är viktigast är att det står ordentliga, alltså så att man hjälper sina kunder att hitta rätt storlek. Fuck the same om du kallar saker XS eller, förstår du vad jag menar, eller var det nu 36 XL liksom. Det är egentligen inte av relevans. Det som är av relevans är ju att man kan förstå vilken man är och därför också representera de storlekarna på rätt sätt med modeller och kampanjer och så. Och det tycker jag spontant av den lilla titeln jag gjorde, så tyckte jag att LXA har gjort ett jättefint jobb där. Så I'm excited, jag vill jättegärna höra alla era tankar och märket nedanför. Har ni testat någonting? Det här är ju ingenting nytt på samma sätt som våra är. Så jag vill jättegärna höra era tankar på er som har ägt produkterna lite längre. Vad tycker ni? Hur har de hållit upp? Är det någonting jag borde kika in på? Jag såg att de hade släppt mer typ någon sommarklänning och lite, och jag önskar verkligen att jag hade kikat på det. Men jag kanske kan göra någon gång två med typ så här några släpp från alla dessa influencermärken. Och så vill jag jättegärna höra vilka kändismärken med större storlekar vill ni att vi testar här näst. Jag vet att det finns fler, jag vill jättegärna höra era tankar, vilka ni vill se. Och I'm very excited, jag ska titta på den här videon själv nu när jag redigerar den. Och se vad som behållas ska. Tack för att ni tittade, glöm inte bort att prenumerera, så syns vi igen snart.